Våren, Valborg, maj, det är en aktiv tid ute i naturen och då undrar vi ju självklart hur det står till med våra absoluta favoritlantbrukare på Österlen. God morgon Gustav och Marie Mandelman. Hej! God morgon! Hur mår ni? Super! Toppen! Ja, vad är underbart. Det börjar bli vår här också. Det blir det. Vad har ni för er en lördag så här i slutet på april? Och det är lamningar och det är kalvningar och det är vårbruk och det är allt på en gång. Alltså det är helt galet just nu. Ja, vad är det du håller i, Gustav? Den bollar i luften. Ja, det är ett lamm. Ett men lamm som lille behöver vän. Lite... Ja. Ja, vi har några såna här flaska lamm ju. Ja, hur många lamm har det kommit än så länge då? Ja, kanske en 20-25 sådär. Och det rullar ner hela tiden nya där uppe på backarna. Så det är riktigt... lammsäsongen har börjat här för oss. Ja, och kalvarna då? Hur många har kommit där? Än så länge faktiskt bara. Men de andra fem är också väldigt nära. Så det kan komma när som helst. Men och det... så har det börjat blomma här. Alltså såna här mandelblom och aprikoser. Ja, det ser fantastiskt ut. Men jag förstår ju att det innebär mycket hårt arbete också. Hinner ni sova någonting under de här kommande månaderna? Alltså vi sover som stockar kan jag säga när vi väl kommer i säng. Men det är klart man går upp tidigt också. För det gäller att hinna med på morgonkvisten. Då är man dubbelt så effektiv tycker jag. Ja. Men vad händer med er på våren då? Ja, men alltså, man får bara mer och mer energi för det blir så ljust och allting bara öppnar upp. Och, ja, det är fantastiskt spännande årstid vi har framför oss nu med sommaren. Och, ja, det är så spännande. Ja. Och, det är gott med allt man äter också, det som växer i ramslöken och kålskott från förra året som liksom blommar igen. Vi måste få se här. Titta. Alltså, Gud, de så tjusigt. Ja. Nästan lika tjusigt som ni. Men hur ska ni fira Valborg då? Valborg? Ja, det har vi inte ens hunnit tänka på. Just när det är ikväll. Nej, det är först på måndag va? Men man brukar ju elda sådär. Ni har inte någon gammal ris som ska brännas upp. Vi har en riktig brasa där uppe. Så den kan vi få elda. Ja, det låter underbart. Hörrni, när får vi träffa er i rutan igen? Eller det vet man inte riktigt kanske. Vi som längtar ständigt efter Mandelmans. Ja, du får komma hit Jenny istället för att det blir nog inte förrän till våren i januari kanske. Så är det. Men vi är väldigt glada att vi fick en liten inblick i ert vårliv nere på Djupadal och hälsa den bedårande lammungen ifrån oss också. Ja, det är det. Tack snälla. Hej då. Hej då.